Hej och välkommen till söndagssådden. Jag fortsätter med de där fröna som har ganska lång utvecklingstid. Och nu har det blivit dags för chili och paprika. Samma familj. Och de gillar samma. Ljust och varmt. Så därför får de en lite speciell plats att gro på. Och det får de i den här hyllan. Här har jag krukor. Lite stora krukor. Men man vill gärna ha liksom en till varje. För de har ganska lång och känslig rot. Så man vill inte plantera om dem så ofta. Och de står i såna här godislådor i en sån här gallerhylla. Och gallerhyllan, den står in till ett element så det blir lite varmare. Och sen har jag lite extra växtljus här. Det bra med de här hyllorna är att man kan bygga upp dem i etager. Så de kan stå precis vid fönstret som ni gör här. Men de kan behöva lite extra växtljus. Så därför ger jag den här. Sen myllar man bara ner de här fröna ungefär 1 cm ner. Och så lite grus eller lite torr sågjord ovanpå. Och sen på med såna här små lock så det blir liksom lite extra fuktigt. Och sen för att ytterligare hålla in i det här ljuset, ja, jag tar en sån här räddningsfilt och så sveper jag den runt om. Då fångar den liksom max ljus från solen, max ljus från växtlampan och låter den studsa omkring här. Så kanske även sådder på understa planet får tillräckligt med ljus. Sen för jag såklart in det här i Gardener-appen så jag har full koll på när jag sådde och när det borde bli dags för skörd ungefär. Lycka till!